Ja, alla våra tittare, om ni har några nude storage, skicka till jakslag 1337 på Snap. Ja, bra. Ja, vi måste introducera Jenny här. Vi är Jenny gästar i Tabby Gaming idag. Välkommen Jenny. Ska vi inte göra det loading screen där? Säg hej. Hej. Boys and bass. Boys and bass. Hur känns det att vara med här? Det känns lite obehagligt faktiskt. Jag är helt nervös. Åh, oh, nej, var riktigt ful av mig. Jävlar, det här cool. Lös ju inte. Oh, det är cool. Det är mjölkbil. Ja, jag skulle kunna se en sån här med lass mjölk där bak. Liksom bara komma till alla hus bara landa. Jag skulle kunna se en sån här massa lik där bak. Ja, men du är ju olika människor, Jonte, okej? Okay? Hallå, Jonte, vad fan ska jag göra? köp Doran's Blade och Hathballs och Trinket. Men, jag kommer inte ens ihåg vad man köper. Åh, herregud, på riktigt? Ja, vänta, vad? Tryck på 2 på ditt tangentbord. Det är snart framför dig. Bara flyck. Så att de med här Q-en. Eller hoppas det är framför dig, annars utan det. Ja, men det är bakom. Alltså, vad är du för dator? Hon har ju en dator. Har du inte? Nej. Ja, nej. Men vad vill du, mamma? Oj. Nej, jag gapar inte. Ja, det är så. Hallå. Ja. Midi på mig. Jag har ingen ens. Sorry. Jenny, du har inte mutat dig själv. Nej, alltså vänta. Är du kvar där? Eller vad händer? Träffar du henne nu? Oh my god. Fy fan vad sjukt. Du är så jävla glad för dig. Ja, wow. Jag försöker hänga med oss med henne, men jag förstår ingenting. Eller vad? Det är så jävla chockad. Fan, fokus Jenny, fokus! Brian, skjut på det här. Skjut på det här. Du, tryck bara på den, alltså, du behöver bara klicka liksom. Jo, ja, jag så nej, du skjuter på minions. Okej, backa. Åh, oh, fuck, spring. Nej, inte dit. Akta handen. Nej, men fan, hit. Okej. Okej, det är bra. Exekuta. Nej, jo, fuck. Nej, det är han som finnas sist i alla fall. Okej. Alltså, jag är ju så jävla grym på det, helt sjukt. Ja. Jag tror jag inte känner likadant. Om mig själv, ja. Vi försökte. Oh. Du är bättre än Abbe. Nej. Oh. Oh. Jag levde ju, fan! Jag har ingen upp. Oh. Jag har tant. Det känns inte bra. Nej, nice, jag har inte kollat på det här. Oj då. What? Nej, jag går tillbaka. Holy fuck. Aha, det är bara... Oh nej, Annie är här. Och det här är allvarligt. Annie. Vad håller du på med? Annie. För mig är det glasklart. Ja, hon heter Annie. Ryssen ska inte släppas in över den svenska gränsen. Straff är en diskussion. Det kanske inte är det viktigaste för jämställdhet. Annie Lööf. Jag skulle gärna svara på den andra också. Det där var ju ett påhopp utan dess like. Annie Lööf. Ja, det är Rasmus Bid. Ursäkta, kan du svara ja eller nej? Absolut. Jag vet inte. Oh. Han ska Ernst vara med nu. Herregud. Spring. Jenny, du har inte skillat din ulta. Nej, jag har inte gjort ett skit. Har du skillat? Varför låter du förvånad? Har du skillat någon ability? Nej. Vad fan? Vad tror du? På tonlig topp. Här kommer de fan galna. Här. Det kommer. Vet du vad jag köpte idag? Nej. Godis. 4 liter julmust. Alltså, nej, du är ju one of a kind. Alltså, julmust är så ah, men fuck off! Jag skulle inte ens den vägen. Time spent. Jag fick S. Fick du? Jag fick A. Jag skadade, oj Jenny. Oj. Säger inget. Okej, goda nyheter till alla Tabby Gaming fans. Vi ska hålla ett LAN. Local Area Network. Yes boy.
5 mars, har du tänkt hålla det? Nej, 12. Det stämmer tyvärr inte. 12 mars, aha. 12-5, nej inte mars. Maj menar jag. Maj, 12 maj 2017. Planen kommer hållas i Bergtorpsskolan. Som ligger i Täby. Jag skulle vilja tacka Mats Wikström. Ja, shoutout till Mats Wikström för att han... Okej. För att han låter oss hålla. Han ger oss lite pengar också. Ja, lite ekonomiskt stöd. För att på min planen så gå in på länken, bli medlem till Täby Gamingförening, så blir det kul och bra. Betala 100 spänn för inträde. Det är bara att fråga era föräldrar. Sjukt värt. Det är sjukt värt. Vi håller på hela natten, vi kommer ha turneringar, mat, massa mat. Eller hur? Jajamensan. Och vi kommer vara där. Och vi kommer vara där, det är det största. Oj. Ni får möta oss in person. Autografer, vi kommer hålla signeringar. Ni kan ta bild med oss. Professionell, nej det kommer ni inte. Så det kommer bli kul. Jag hoppas att vi träffar er där. Så vi ses. Yes. Bye-bye. Bye-bye. Bye.